ord, och särskilt politiskt laddade ord, backas enligt mig ofta upp av någon form av politisk agenda som i sin tur formar de grunder som människor kan bilda sina åsikter utifrån. Det fungerar inte som ett nät där alla får samma åsikter, utan snarare som ett spinnande hjul där vissa utfall blir mer troliga och andra mindre sannolika. Så vad jag helt enkelt tänkte göra var att ta de orden jag finner mest problematiska att människor säger fel om samt ge er deras egentliga betydelse. Den första är ord kopplade till föreställningar. Terrorism menas i grova drag våld på grund av ett ideologiskt eller politiskt motiv, ofta genom rädsla. Norsken Anders Behring Breivik dödade 77 människor och ändå är det få som ser hans ansikte som ett ansikte tillhörande en terrorist. Medan muslimen Taimur Abdul-Wahab som begick ett misslyckat självmordsattentat på en bakgata i Stockholm, han är sedd som en terrorist. Sen har vi de misshandlade orden, ord av stil sexism och rasism. Egentligen diskriminering, förtryck, utnyttjande eller särbehandling på grund av kön och i rasismens fall även åsikten att mänskliga egenskaper kan delas in i raser. Grova inskränkningar på de mänskliga rättigheterna och i många fall straffbart ända upp på domstolsnivå. Men i dagens samhälle tycks det kunna slängas ut till det mesta. En tröja kan inte vara sexistisk. Den kan vara högst sexuellt olämplig så till den graden att tillverkarna hamnar i fängelse. Den kan sprida ett ideal som leder till diskriminering och förtryck. Men ingen förtrycks eller särbehandlas på grund av tröjan själv. Och att hävda det både förminskar de fallen där diskriminering, sexism verkligen genuint begås samt gör att vi kommer ett steg närmare ett samhälle där människor är rädda för sina egna tankar. Jag tror roten till problemet ligger att orden i sig har en sån kraftig betydelse samtidigt som det är så lätt att slänga ur sig. Så ja, varför inte bara skrota orden och ersätta dem, låta människor prata med uttryck som diskriminering på grund av sex, utnyttjande på grund av etnicitet eller förtryckande på grund av religion, etc. Sen har vi orden som används utan att brukarna har en tillstymmelse till aning i vad det egentligen betyder. Där islam kanske är det tydligaste exemplet eftersom västvärlden har kommit så mycket i kontakt med religionen utan att på riktigt orka sätta sig in i hur deras kulturer ser ut. Vi kan börja med det kanske minst förvånande, jihad. Visste du att jihad inte nödvändigtvis innebär våldet som utförs av jihadister, utan lika gärna kan vara den inre kampen att sträva efter att bli en bättre människa och yttre att vara god mot andra för vanliga muslimer? Jag vill säga att det kan vara problematiskt att det står att våld kan bli inblandat i skyddandet av religionen. Men det innebär ju inte att man helt ska strunta i den andra, mycket vanligare tolkningen av ordet. Sharia. Sharia är hela Koranens budskap. Sharia är inte bara Saudiarabien. Precis som det är svårt för en kristen att vara kristen utan att tro på Bibeln, är det svårt för en muslim att vara muslim utan att tro på sharia. Och det mest missanvända ordet är islamist. Islamism är synen där man vill att islam ska influera styret, och en islamist är således en som förespråkar det. En som vill att religionen islam ska ha influens på styret och lagstiftningen. Det här kan låta väldigt, väldigt illa och jag är starkt emot det då jag är rätt mycket sekulär. Men det är viktigt att komma ihåg att den som förespråkar en nytolkad, liberal version av Koranens budskap och alla de positiva förändringar den gjorde för 1400 år sedan också är en islamist.